Jag och min kompis Emil ska visa er lite videos. Det spelar ingen roll hur mycket hat vi får, för när vi är tillsammans kan de ej rå på oss. Känner som hemma nu för vi vill. Välkomna er till vår YouTube-familj. Spelar ingen roll hur mycket hat vi får, för när vi är tillsammans kan de ej rå på oss. Känner som hemma nu för vi vill. Välkomna er till vår YouTube-familj. Vi håller ihop, kommer någon. Det spelar ingen roll hur mycket hat vi får, för när vi är tillsammans kan de ej rå på oss. Känner som hemma nu för vi vill. Välkomna er till vår YouTube-familj. Hej, jag heter Abbe. Det är vi som har gjort det här bildspelet som ni kanske såg i det första klippet. Men denna gång så är det en lite sorglig grej med MP3 1514 som vi har gjort alla våra klipp på. Och det kommer en liten grej sen efter som handlar om det. Hej då!